Alltså vi lite funderar här med Veronica nu. Att vi nu tittar på de här videosnuttarna. Ja. Här kommer en först som där det är barnets röst. Jag tänker att det passar bra nu när vi pratar just sådana saker. Att, ja. att lyssna och vara närvarande. Och så det är en video med barn och så är det en video med ungdomar. Och sen är det en video med Olli-Pekka och han pratar. Ja, vad är temat där? Minns du Veronica eller? Jag vet inte, men vi tänker att vi tar alla de här efter varandra och så ja. Har vi en diskussion på varsitt håll igen här och på distans om att vad tänker vi kring de här. Mm. Det passar med. Och sen kommer den där, tycker jag, den här 10-minuters diskussionen igen kring att vad är såna här höjdpunkter som vi kommer ihåg av olika möten som vi har varit med om, Holly själv eller som vi själv har erfarit eller så. Och då tänkte jag att vi kanske skulle hinna med hela det här passet då före klockan ett när vår grupp här minskar. Mm. Okay. Och sen har vi då lite kvar så det här går vi in sen i det här webbutbildningsprogrammet efter det. Så kör vi med de små barnen först. Mun mielestä esimerkiksi siinä on tärkeää, että mua kuunnellaan, kun yleensä jos mä sanon jotain, niin mun varsinkin mun vanhemmille, niin jos yleensä se on jotain tosi tärkeää asiaa. Mä tiedän siitä, että aikuinen on ystävällinen, että se katsoo mua silmiin ja puhuu iloisella äänellä. No, mä tiedän, että aikuinen kuuntelee mua esimerkiksi silloin, jos se vastaa. No, että se katsoo silmiin ja sitten se, niinku, vaikka jotain vähän surullisempaa, niin se alkaa lohduttamaan. Ja sitten se on kuullut se asia, tai sitten jos ei ole kuullut sitä, niin sitten kysyy, että voit se sanoa uusiksi. Niin, kysyy ja odottaa nätisti, että kun se lapsi on sanonut sen asian. Myös kiva aikuinen on sellainen, että jos mulla on joku semmoinen paha mieli, niin mä voin kertoa sille niin, että se kuuntelee mua. No siitä, että se katsoisi mua silmiin ja on silleen, että se tietää, mitä mä sanon. Ja mun mielestä hyvä valmentaja on semmoinen, joka kumminkin meidän esimerkiksi joukkueessa niin on kanssa aika paljon semmoisia, jotka vaan puhelee koko ajan eikä treenaa, niin siinä tapauksessa pitäisi vaikka kerran laittaa juokseen kentän ympäri tai jotain. Muuta se ei yleensä tee, kun me ollaan kumminkin foodiskentällä. Niin useimmiten se ei laita, vaan se vaan uhkailee sillä. Musta on tuntunut tosi kivalta esimerkiksi, kun mä kävin tuolla terveydenhoitajan luona tuolla koulussa, niin silloin esimerkiksi se oli aika tosi ystävällinen. Silleen ainakin aika ystävällisesti eikä kauhean niinku negatiivisesti ja niin nätisti eikä huuda. Mun mielestä pitäisi sanoa se vähän semmosella kivemmalla äänellä. Yleensä se on silleen nyt oikeesti. Mun mielestä aikuisin pitäisi puhua lapselle niin, että sillä lapselle tulee hyvä mieli. Että jos sillä lapsella on joku semmoinen surullinen asia, niin sitten aikuinen kuuntelee sitä ja lohduttaa sitä, jos se on sellainen. Esimerkiksi jos koulussa on tullut niin kiusatuksi, niin se voi sanoa sille opettajalle, että voisi katsoa, ettei sitä enää kiusata. Niin, ettei huuda ja puhu kivasti ja kohteliaasti. Jaa.
Barn har en underlig förmåga att uttrycka sig. Ja, just det. Ska vi ta några snabba kommentarer när jag förbereder följande? Yes. Ja, nu måste jag fundera vad jag skulle säga. Nej, alltså bara att jag tycker det var jätteintressant att det här som barnen sa, så är sånt som vi överlag också som vuxna vill vi ju bli bemötta på samma sätt. Och då tänker man liksom också det att om inte vi bemöter varandra på det sättet, så är vi inte så där hemskt bra förebilder för våra barn. Så att också utgå från hur vi bemöter varandra som vuxna är ju jätteviktigt. Vad fick du för tankar av det hon sa? Jag instämmer helt. Det slog mig just där när alla säger alltid att man vill inte att, eller barnen sa där att man ska prata lugnt och inte skrika. Varför är det ofta på daghem och skolan att man skriker? Du vet varför det är så. Och då får man alldeles fram som ska sägas. Nu oikeesti. Så då förstår barn. Ja, just det. Men vad fick du för tankar av det här som du hörde dem säga? Tankar på det som ni sa, eller överlag tankar så här tänker jag på i mötesituationen. Att komma ihåg att få det där barnets röst hörd. Mm. Att inte en mamma eller pappa pratar för barnet och säger att så här är det, utan försöka ändå få det liksom att kan barnet säga själv någonting. Ja, de bästa stunderna i mitt jobb är nog de stunderna då vi har barnen med och man verkligen, där det är barn som verkligen delar med sig sina tankar och man får lyssna vad de säger, så det hör nog till de där guldkornen. Ja. Tillbaka dit. Jag ska ändå kommentera det som du sa, Jörgen, när barnen är med. Det som jag känner mig mest lyckad i när barnen ringer till mig. Då tycker jag har gjort. Då har jag fått en bra liksom, skapat ett bra förtroende om barn vågar ringa till mig. Ja. Tackar. Då tar vi nästa. Kohtaaminen, kuuleminen on meidän keinoja välittää sitä oleellista asennetta, jota mä usein kuvaan niin kuin kiinnostuneen kunnioituksen ja myötätunnon asenteeksi, joka on oikeastaan ainoa keino houkutella toista yhteistyöhön. Ja ilman yhteistyötä suurin osa meidän työstä itse asiassa on ihan hukkaa. Yhteistyö on luonnon niin kuin ydin sille, miten asioita saadaan eteenpäin. Ei kilpailu, niin kuin meidän kulttuurissa usein ajatellaan, vaan oikeasti se, että asetutaan tekemään yhdessä. Ja yhteistyö on mahdollista silloin, kun houkutellaan toisessa esiin halu yhteistyöhön. Suomessa on hyvät ja luotettavat rakenteet koulumaailmassa ja terveydenhuollossa ja sosiaalihuollossakin. On niin kuin, ja ne on tietysti turvatekijä, mutta ne on niin kuin sellainen kalpea aavistus siitä, mitä todellinen luottamus on, mitä on inhimillinen luottamus. Ja se syntyy tämän rakenteen sisällä asenteen kautta, jossa on kiinnostunut, on kunnioittava, myötätunto ja ilmaisee sen tulemalla yhteyteen eli kohtaamalla. Tuo mikrofoni. Ja tähän moniäänisyys polyfona. Ja. Vilka röster borde bli hörda för att det här skulle gå framåt eller vi skulle få mera information? Det som kom i det här inlägget här, att vi istället ska prata med också familjerna om att samarbeta och inte ge stöd. Och det var ju det han pratade också om, samarbete. Ja. Ja. Och det som jag tycker också han sa ganska bra, att ett samarbete är inte någonting som man kan tvinga fram, att nu ska ni samarbeta, utan man måste liksom fundera att hur får man alla att samarbeta, och det är det som är liksom den där utmaningen, att sen när man har kommit så långt så kanske man får det att fungera. Ja, det är kanske ganska naturliga psykologiska reaktioner också, att de människan upplever hot. Ja, det är frågan om att servicesystem, när man upplever hot inom den, så är man ju inte man är åtminstone inte genast färdig att liksom gå in för samarbete om man upplever att det är hotfullt.
Och att det finns liksom rädslor där. Man liksom, det finns mycket frågetecken. Om jag gör eller går med det här, så vad kan det leda för? Det kan hända liksom något negativt för mig. Kan det leda? Så att det där, samarbete, tydligt. Mm. Och det var ungdomar i den här videon nu. Ja. Minä voisin aloittaa maailman ihanimmista asioista, eli rakkaus. Jokaiselle meillä se on sydämessä ja se kuuluu jokaisen ihmiseen. Ja sitä me myöskin voimme toivoa vanhemmilta, että he voisivat tukea ja antaa rakkautta meidän päätöksiin ja auttaa meitä pahoissa tilanteissa ja sitten tuntua olonsa merkittäväksi. Nuoret haluaa vanhemmilta hyväksyntää, eli me ei haluta, että meidän vanhemmat koittaa laittaa meitä tiettyyn muottiin, että meidän pitäisi olla niin kuin tietynlaisia. Että niitä pitäisi antaa olla meidän niin kuin semmoisia kuin me oikeasti ollaan ja hyväksyä meitä semmoisina kuin me ollaan, eikä koittaa muuttaa meitä mitenkään. Jokainen nuori tarvitsee ymmärrystä. Esimerkiksi jos on vaikka tullut kokeista huono numero, niin jos on itse jo pettynyt itteensä, niin miksi sitten haluaa vielä niitä vanhemmilta sitä, että no niin, oli tosi huono tai jotain, että ala lukemaan enemmän. Ja sitten jokainen nuori tarvitsee tukea eri elämänvaiheissa, koska jokaisella ihmisellä on ylä- ja alamäkiä ja niistä pääsee läpi, jos on joku auttamassa. Ja sitten minä jatkan myöskin hyvin tärkeällä asialla, eli luottamus. Luottamus on, jokainen ihminen tarvitsee siltikin luottamusta, varsinkin vanhempien kohdalla. Että pystyy siltikin olemaan elämän sovussa ja pystyy luottamaan, kertomaan asioista, mitä tunteja, mitä haluaa. Että siltikin, että saapii jonkunnäköistä ja pystyy kertomaan salaisuuksia tai asioita, mitkä oikeasti tuntuu vaikealta. Joo. Et ut som jag fastna för, som är en av unga damen där sa, muuttaa. Att som på något vis beskriver för mig ett förhållande. Alltså att om en uppfostran går ut på att man ska försöka förändra istället för att skapa möjligheter. Då kanske det, man får någonting till stånd, man får alltså kanske barn eller vuxna som inte riktigt har egna åsikter eller vad det nu sen kan leda till det här nu att psykologisera, men om vi tänker på samarbetskultur eller det där kulturförändringar eller så liksom om vi utgår från mota, att förändra eller få förändring till stånd, så kan jag tänka mig att det kommer tillbaka till det vad jag sa just, det blir motstånd. Mm. Man blir objekt i den där i en sån relation. Då får man jobba mer, det kan alltså leda till någonting. Det där att det är godkänt inom servicesystemet. Så nu är det tillräckligt. Men hur en känsla blir det kvar, hur en tankar blir det kvar från en sån process för en person som är objekt i en sån här process. No, det var en sån här tankar. Men Jag tycker att det känns så bra när de här ungdomarna får fram det här med att ha tillit och att ha liksom, tillit till vuxna. Mm. Att man vågar säga också när det har gått tokigt. Mm. Och inte liksom bara rädd för att då blir det liksom, att man, man vill ha det liksom förståelse på ett så här någorlunda liksom mjukt sätt av föräldrar. Mm. Jag tänker med ditt exempel är säkert det som beskriver någonting av just det här med tillit. Om de här ungdomarna ringer till dig. Mm. Så kodar jag dig i varje fall att det liksom handlar om tillit. Mm. Det där. Tröskeln är så låg om det inte finns överhuvudtaget kanske tröskel utan det frågan. Men vuxen relation som man kan lita på. Och det är tryggt att finnas i en sån relation. Trots att det finns liksom den här liksom professionella och de här strukturerna som finns där. Att det inte är frågan om kamratskap eller det är inte frågan om liksom föräldraskap eller så här, utan det är frågan om ett annat. Det är ett jättefint exempel. Mm. Jag tänker på att du har varit med och lett ungdomsgrupper under flera år.
Och då fick ungdomarna i en del av den här gruppverksamheten en uppgift att de skulle vara lite annorlunda när de kom hem en dag. Mm-hmm. Att de istället för att kanske inte riktigt orka säga hej igen som mamma eller pappa, så skulle de fråga att mamma, men hur har din dag varit då? Ja. Och det som var jättesorgligt var att det var väldigt många ungdomar som sa att inte är det någon idé, inte hör de ändå på mig. Hey, yeah. Att nog också på något vis hela den här arbetslivet och de vuxnas levnadssituation idag är så pass stressig. Mm. Att sen när man kommer hem och jag menar, det ska ju i mitt eget hjärta, för nu kunde jag ju känna igen det där att de många barnen hade ett ärende så, och jag frågade hur det var idag. Men sen hade jag ju redan före han säger, så var jag ju redan liksom och gjorde någonting annat. Ja. Vi borde alla skärpa oss, men det är inte lätt. Sant. Men ja, det finns utmaningar. Men jag tänker bara att det där, om vi sen går in på det här, att det finns också sånt som har lyckats och sådana som jag hoppas att vi alla har varit med om. Mm. Att kunna diskutera liksom också dem att det har funnits respekt och det har varit liksom en växelverkan som i det här fallet kan kallas dialogisk, men liksom bemött och sånt här. Från sitt eget liv, arbete, familj, vardag, någonting. Ska vi ta det? Jag tycker vi tar det nu, så blir det så här lämpligt i klockan ett. Ja. Och då funderar de som är på distans, så funderar där och vi funderar här. Yep. Ja, så. Ja. Så klipper vi och så återkommer vi. Ja. Yep. Bra. Jag menar respekt och dialogiskt och sånt här. Att det där, de vill på något vis vända mer till att det finns utmaningar, kanske problem eller vad det nu sen kommer. Okej, det tar ju inte bort respekt i sig, för det är ju respektfullt att träffas. Mm. Men vi pratar bara om goda möten. Här. Jo. Ja. Jo. Men liksom att just att det där, att jag menar, inte vet jag, det sex sämre stycken, så vad heter det, möten och fyra bättre. Ja. Eller vad är förhållanden? Men i varje fall, alltså det där, och vad är bra och vad är, ja. Så, du hade en kommentar, vill du säga det så här live här liksom, som ännu inte kom inom den här tiden? Ja, jag skulle bara tillägga till att diskutera också det här, att när vi, det var ju det här när vi pratade om, jag ska se, dels att det här ger ord till det som är och att bli sedd och hörd, men också kanske att vara observant på sånt som man, vad ska man säga, eller att höra och se det som inte sägs, det vill säga med kroppsspråket och alla de där signalerna som finns, att man liksom är jätteobservant också att vad som händer förutom allt det som sägs. Ja. Sant. Bra point där också. Mm. Att den här dialog och dialogism, om man nu kallar det som så den är ju liksom på många olika nivåer, att det är inte bara det som blir sagt, utan det finns mycket annat där också, att man kan också alltså ge ord till det som jag ser och få liksom känslor eller känningar eller förnimmelser i en situation, att man kan ge ord för det också. För det är ju det att den här inre dialogen, om den inte blir utåt, om den inte kommer ut, då blir det liksom en hemlighet. Förutom att man kan läsa kanske en annans kroppsspråk, men det blir ändå en tolkning. Och det blir ännu större tolkningsmöjligheter till om det inte får ord. För om det blir ord, när det blir ord, då kan vi bearbeta det här ordet och dess betydelse i förhållande till varandra. Och så här. Okej. Men det var jag skrev ner här, så det kom vissa synvinklar här, att det är viktigt att vara tydlig i sina budskapen, och det är ingenting nytt i sig, men liksom det kom fram just i det här att man är medveten om det. Och om jag tycker att jag är tydlig och inte frågar de andra vad har förstått, antar jag att jag är tydlig. Och största delen går ut från det här rummet idag, jag tänker att jag förstod inte hälften heller. Om jag alltså, jag kan vara den där agenten som kommer ut med frågor, som frågar, som, vad har du förstått av det här? Vad tänker du om det, vad jag har sagt? Eller sen
det som inte förstår förstås säger att jag förstår inte vad du menar med det där eller vad du sa. Mm. Den här tydligheten. Men det är liksom att jag är själv också med i den här, med det här helheten som en del av att tydliggöra budskap. Konstatera här också att det är viktigt att försöka eller få alla med. Det var barn det var tal om. Att de också är med på, när de är med på möte så är de likvärdiga. I den stunden och överlag också. För det är också många gånger när om det är frågan om det talas om detta barn, så det är egentligen den personen som är viktigast i den helheten. Och att det konsten kanske är då just den här att få med. Mm. På vilket sätt gör man det då? Och du sa bland annat att det kan vara frågan om att beakta att det finns någonting att bjuda, kanske saft, kaffe, vatten och sånt här. Att man får också med andra än bara det, att det ska vara frågan om budskap. Mm. Att jag menar, det är redan budskap om de har saft på bordet förstås. Mm. Jag menar liksom sånt som man talar om. Mm. Och just det här känslokorten också som kom fram här, att det är också ett sätt att få med att det är något viktigt som man kan berätta då som barn redan där i början liksom om någonting. Det öppnar. Ja, öppnar. Och ja. Struktur. Ja. Ja, absolut. Det är en struktur att ha kort med, att man börjar så att då väljer alla ett kort och så vet alla att nu får jag alla. Mm. Alla får sin taltur. Ja. Mm. Det är en viktig start och struktur på mötet överlag. Precis. Samt. Så det är viktigt för att vi ska hinna, för att vi ska ta den här tiden för respekt. Mm. Jag tror att den är jätteviktig igen, den här tiden. Ja. Och vad betyder respekt? Hur vet vi att det finns respekt i detta rum just nu? Hur gör människor så att vi kodar det till respekt? Mm. Men jag menar också att respekt är liksom bara som skapas, inte bara. Utan jag tänker på, jag går tillbaka till saftkannan. Det fick mig att tänka på att det är ju ett tecken på respekt. Trevligt att du kom hit, bra att du kom hit. Varsågod, här finns någonting som du kan dricka, när här är någonting som du... Välkommen hit. Att respekt på olika nivåer. Att goda stunder tillsammans med andra, vad det ännu sen har varit, handlar om bland annat sånt här, att vi sitter nu på samma nivå. Så det har en annan betydelse när vi talar om de här frågorna. Än att okej, vi ska alla kunna stå också, men om jag står upp och ni sitter, kan det lätt bli det där att nu undervisar jag er i de här frågorna. För jag vet, och ni vet också, men inte lika mycket som jag eftersom jag är jätte... så här, utan att jag nu tänker kanske på det, men... Hur kodar vi det här mötet liksom, som vi har? Avstånd har betydelse. Här fanns ett exempel, får jag ta det? Mm. Det var alltså en läkare som satt nära den här patienten, i detta fall barnet. Så att benen var liksom här och det var så här nära. Att avstånd har betydelse för respekt och dialog. Och i detta fall handlar det också om beröring. Det kan vara att det där, var behövs det och på vilket sätt görs det då i så fall när det är frågan om beröring. Det behöver inte vara kramar, det kan vara någonting sånt här. Och sen frågan om det där, att vad är det vi talar om? Och vad är relevant när det är frågan om information och för vem? Att vi fyller inte tystnaden med information, därför för att vi tänker att det är mera... Det är bättre, det är effektivare eller något annat. Utan vad är det för information som är relevant? Oberoende egentligen. Okej, men kanske vi inte talar när vi talar om familj, att jag nu förmedlar jag information. Vi samtalar, men ändå. För att också om man tänker på det här med att om det skulle vara frågan om barn. Så för att det där de skulle utvecklas så behöver det utrymme för att utvecklas. Om jag hela tiden kommer med information som ger svar på deras frågor. Så får de det svaret, men de lär sig inte att söka efter svar. Hur får de här klienterna i arbete liksom utrymme för att utvecklas i sitt eget? Om vi kommer hela tiden med svar, då är det inte frågan om dialog. Mm. Eller dialogism, om vi kallar det så här. Det kan vara något slags liksom, vuoropuhelu på finska. Men det leder kanske inte det här att skapa egen information, eller liksom, som fylls av det som kommer.
Och så hade vi det här med ju är ord liksom, som till det som är eller blir sedd och hör och rörelse. Det här var våra. Ja. Jag skulle bara vilja tillägga här ännu det här att just att man tänker på också att om man går på ett möte och ska vara med i ett möte, att man på riktigt är intresserad själv och visar att man vill vara där och inte kanske sitta just och på telefonen eller ha sin dator fram och göra något annat och lyssna kanske med ena öra, utan att man på riktigt visar sitt intresse att jag finns här nu för dig och för er och nu ska vi göra det här tillsammans. Ja. Och det är ju inte en eller två gånger som jag på fältet möter människor som säger att nå, det här är lite onödigt att vara här för jag har ingenting med den här saken att göra. Och då blir jag ivrig. För att det är ju en person som man inte har någonting med den här saken att göra som kan fråga just sådana frågor som ingen annan kommer att tänka på. Men det är också den här egna attityden liksom, att det här är nu bortkastad tid. Men tänk om jag skulle bli lite intresserad och fundera och lyssna på dem här. Vad väcker det för frågor hos mig? Och vågar jag fråga dem? Att liksom att vem och på vilket sätt är jag där i den här stunden? Ja. För vi är upptäcktsresande alla, om vi vill se det som så. Ja, faktiskt, ja. Ja. Att vi har, det är ju den här stunden aldrig, som jag sa tidigare här på morgonen, så har det funnits det här. Mm. Och vart har vi seglat redan? Mm. Så. Ja. Ja, det är nu väl. Om inte har kommit in några hälsningar utifrån etern. Nej. Kan vi stilla till någon andra med? Nej. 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 Vi utgår ifrån att vi har x antal personer, grupper, team. Ja. Som anmälda fanns det väl då? Anmälda fanns det nog, men vi vet inte hur många som är där bakom. Eller. Men så. Okej. Nu kommer vi, har vi några ännu kvar såna här, men det är såna här också nu som vi delvis har berört ganska mycket redan. Så de rullar nu kanske förbi oss här, men jag tänker inte att vi behöver nödvändigtvis gå in i dem. Här finns kanske exempel på liksom, som öppnar lite den här dialogismen till exempel, att hur ska vi prata så att den andra vill lyssna. Alltså det är igen en gång en attitydfråga, liksom, att vad ska jag göra för att den andra vill lyssna? Och hur ska jag lyssna? Så att den andra vill prata. Mm. Enkel mening med frågetecken efter, men hur blir det i verkligheten? För det beror på, alltså, ur lite sån här, teoretisk synvinkel så finns det ju också den här tanken om att det vad jag säger har ingen betydelse. Utan det vad du gör med det som jag säger är mera betydelsefullt. Mm. Att vi inte utgår från att den här liksom, expertis språket på något vis copy-pastas in i den här andra personen och sen blir det nu förstår jag vad det handlar om. Utan det var den där mottagaren gör med den här informationen som kommer, eller det vad jag säger, är mera betydelsefullt. Och därför är det viktigt att ibland fråga och förstod av det vad jag sa. Jo, och det är också det här att lyssna. Det är skillnad på att lyssna och att höra. Ja. Jag har fått den här kommentaren också någon gång att du hör nog men du lyssnar inte. Mm. Jo, det är ju det. Det kan det vara får man det ofta där hemma. Där hemma vet du kanske. Det är det där, okej. Men den andra känner att nej, du lyssnar inte på riktigt och tog in det. Vad jag sa. Det här, kanske den här annanhet ordet här som är också lite så här vad ska jag säga, lite krånglig, inte vardagsspråk, så handlar om just det här med dialogism egentligen, alltså toiseus på finska, som är alltså ett filosofiskt begrepp, men som just handlar om det här att finnas inför och med andra utan att jag framför min åsikt så att andra ska köpa det, utan det är liksom handlar just om det här att det finns någonting här mellan oss och det är det som är det viktiga och där kan det liksom uppstå någonting sånt som är annorlunda, men det betyder inte att vi alla ska köpa det och ha det liksom copy-paste i fickan härifrån när vi går, utan det finns någonting som är bara någonting som kan kallas annanhet, men den här respekten som kommer här specifikt just in, att utan respekt så skapar vi inte annanhet.
utan vi skapar strukturer. Var den här expertis eller vissa ord eller någonting som jag liksom kodar mig själv liksom lite ovanför alla andra, därför att jag kan de här frågorna, jag är så bra på det här. Så det är en attityd och ett förhållningssätt, sådana här frågor. Att du är en annan jag, är ett sätt att se på det. Du är en annan jag. Det är Martin Bobers tanke om att försöka beskriva liksom det här förhållningssättet till att du är en annan jag. Ja. Så jag upplever att jag är viktig för mig själv, så får jag någonstans begrepp och funderingar kanske omkring det. Vad skulle det kunna vara om den här andra är så jag? Inte som person, utan ett förhållningssätt. Det här kanske om annanheten. Ni får forska vidare i det här filosofiska tankarna kring det här om ni är intresserade. Men det har med dialogism att göra. Ja, vi går vidare. Ja, den där kan vi gå förbi. Den är redan att titta på. Ja. Det har vi säkert redan konstaterat. Isaks är ju ett stort namn där, och Sokrates är lika väl ganska någorlunda sådär OK namn här, om ni tänker på. Lysnast har jag skrivit där. Ja. No, men det är ju ett sätt att uttrycka det också. Vad menar du med det då? Ja, no, det finns dygder som någon för några tusen år sedan, ett par tusen år sedan liksom, har tagit fram. Ja. Ja, det hade gått så lång tid till det där. Ja, så därför sa Mika åt mig att med 10 år, vad är nu det? Tänk på Sokrates. Det är ju allt det där som jag har sagt idag också. Att tänka långsamt och att vara färdig att rätta sin uppfattning. Men när man står fast i ståndpunkt och vad tål och lyssna. Ja. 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 Också det här att lita på sina tvivel ibland, det är ganska nyttigt. Det, för det finns en visdom i tvivel. Ja. Men det kan vara att vår tvivel är så kort stund eller vi på något vis klarar inte av att vara i tvivel. Vi försöker bearbeta bort det, för det finns ingen budskap i det. Nej. Men det finns jämligen. Där kanske finnas den här... Skapar ångest. Ja, skapar ångest. Ja, men jag menar, det kan också vara den här tvivel just där var det finns den här möjligheten att hitta något nytt. Mm. Och när det är tvivel, när det är frågan om man ska göra det här beslutet, när det är frågan om den här klienten. Så där finns någonting som man borde stanna upp för. Absolut. Kanske gå till den där grannen och knacka på. Hej, jag tvivlar lite på den här frågan. Får jag prata med dig en stund? Ja. Istället för att liksom ta den här... Men det måste bara göras. Jag tänkte att man var färdig att rätta till och ändra sin uppfattning. Att vi kanske måste backa helt och hållet och tänka att kanske vi har helt fel. Tänk att det är just det. Ja. Vi måste vara färdiga att tänka att vi har haft helt fel. Vi måste helt göra någonting annat. Ja. Det är just så, att om någonting går fel så betyder det ju inte att det där att det handlar om att den här personen är dum eller dålig i sig, utan det handlar om vilken fråga efter det. Vad kunde vi göra annorlunda nästa gång? Så det är frågan om att lära sig. Kanske det blir annorlunda nästa vår när ni får en ny chef. Ja. Jag tänker också med toppen bort mig. Ja, att det som ibland gör att det blir lite så här svårighet, att man liksom på något sätt, det kan handla om strukturer och processer, men man att det liksom blir som det skulle vara riktat till personer. Ja. Att man liksom tar det personligen, fast det egentligen inte handlar om en person, utan det handlar om en process som man behöver jobba med. Yes. Bra. Ja. No, tack för det, Sokrates. Vi går vidare, vi lämnar Sokrates där. Nu finns här ännu en liten videosnutt och sen har vi en supportlista, stödlista för att ordna ett dialogiskt möte. Och lite, ska vi ta det i den här ordningen som det kommer här? Ja.
joka sitä prosessia johtaa, niin voidaan vakuuttua siitä, että hänellä ei ole tietyllä tavalla niin kuin omaa ketuhäntää kainalossa. Että hän ei aja niin kuin mitään sektorinäkökulmaa, vaan hän oikeasti katsoo sitä yhteistä kokonaisuutta. Se kyky tavallaan ensinnäkin luopua siitä ajatuksesta, että itsellä olisi niin kuin oikeat vastaukset. Se vaatii tavallaan niin kuin sitä uskallusta nöyrtyä sen oppimispolun edessä, jonka äärellä ollaan. Ja sitten tavallaan se toinen keskeinen asia on just, miten sä kykenet luomaan niin kuin semmoisen vuorovaikutuksen ja kommunikaation ja luottamuksen hengen, että ne eri ihmiset omine asiantuntimuksineen on niin kuin valmiit lähtemään semmoiselle yhteiselle oppimisen polulle. Koska tavallaan jos me oikeasti haetaan pysyviä ratkaisuja, niin usein ne edellyttää sitä, että tavallaan siitä omasta näkökulmastaan ehkä niin kuin kestävän lopputuloksen ratkaisemiseksi, niin jokainen asiantuntijakin voi joutua vähän tinkimään siitä omasta näkökulmasta, jotta syntyy tavallaan niin kuin kokonaisuutena hyvä ratkaisu. Ja se ei ole taas mahdollista, sitä tinkimistä ei tapahdu, jos ei ole semmoista niin kuin luottamuksen henkeä. Men jag garanterar, eller jag är 100% säker på att vi alla har funderat omkring det här förtroendet på jobbet. Det är något som kommer och sen går den. Vad är den och hur bildas den? Och du hade en tanke du vill dela med dig. Det är så mycket där i Raseborg som ändå har hänt, så det kommer de här tankarna hela tiden. Då tänker jag igen att för att vi ska gå vidare där, så måste hos alla faktiskt finnas ett förtroende för att jag inte far illa i den här processen. Mm. Att det finns på riktigt en vilja så att vi ska kunna jobba tillsammans, så att det blir bra också för mig personligen. För om jag har lite tvivel på att nu kommer jag nog säkert att få mindre lön och jag kommer att få en sämre befattning och jag kommer inte att ha samma möjligheter att jobba. Så då går det inte vidare. Att det måste faktiskt finnas ett förtroende för den här processen, att det leder till någonting gott på alla håll för att det ska gå vidare. Och då kommer vi in på det här som vi ibland lite har berört, liksom att får liksom social service för stor roll och tar över. Och då frågar man sig att vad är social service då? Jag menar, social service finns ju, det är vård i hemmet, det är äldreomsorg, det är liksom, social service är så mycket mera än det vad man liksom utgår ifrån, att det här ordet social service, det är det som sker liksom inom social serviceavdelningen. Och då tänker jag liksom att det blir den här konflikten, att man vågar inte liksom gå med för mycket. För vi har redan gjort en sån organisationsförändring hos oss, att vi har familjecentret nu under, hör liksom nära kopplat till barn- och familjetjänster, den lågtröskelverksamheten, och inte till förebyggande rådgivning, förebyggande hälsovård, där det har hört tidigare. Mm-hmm. Det är ganska nytt det här från det här årets början. Mm. Att familjecentra, då kan jag tänka mig just att det kan skapas också en sån här tvivel på att var blir min position, till exempel som hälsovårdare eller som någonting annat då i kommunens tjänst. Att vi ändå lyckas hitta det här förtroende, tilliten, för tillit och förtroende går liksom hand i hand. Det är det. Att om inte vi har förtroende så kan inte vi skapa tillit heller till att vi kan liksom, ja. Och här behöver vi ju igen, som vi har sagt så många gånger, att här behöver igen vi liksom se det på en högre nivå. Att de som tvivlar måste få liksom stöd också av sina ledare. Att vi kan inte, eller man kan inte gå liksom till andra avdelningar och ge stöd åt de här som jobbar med de här sakerna, utan där är deras ledare. Liksom. Det borde finnas den här kommunikationen på ett annat, och också det här förtroende och tillit. Ja. Det är nog en utmaning vi har i det här.
Absolut. Ja. Det är ju alltså, när du får någon förtroende så har jag alltså förtroende i mig själv. Alltså. Det heter ju självförtroende. Men jag menar liksom också i det här förhållandet att jag kan lita på det som att mitt eget jag och det som var jag finns och, liksom och så här. Men sen är det ju också det är något som vi så att säga vi äger, om vi nu kommer att säga så. För jag ger ju förtroende åt någon. I princip så här om man vill säga det som att det är någonting jag ger, att du är värd det här. Att den där så att säga ledningen som är ansiktslös oftast, alltså det är flera personer eller om det är en så ger jag det här förtroende. Vad ska den här personen eller vad ska den här strukturen ha att ge mig eller hur den borde den vara så att jag är färdig att ge någonting från mig till den andra eller det här systemet. Att okej, jag ger det här förtroende åt dig. Och jag hoppas att du tar vara på det. Att du gör gott. Så att när ni kommer tillbaka så är det ännu mera eller den blomstrar eller något annat. Så tänkte jag också att det kan vara bra att inte liksom omskriva rädsla till missnöje. Att det liksom att när det är just det förändringar så ofta så är det ju liksom så mycket rädslor som finns med. Och lätt är man så att herre Jesus, det är ju så missnöjda på allt och ingenting duger. När det de facto handlar om att man är livrädd för sin position, för hur arbetet ska bli. Och liksom också bejaka det. Att det är helt okej att ha de här känslorna. Ja, precis. Ge ord till det som är till exempel. Yes, ja. Och att just att det där att om jag är osäker så är jag inte färdig att ge förtroende till någon annan. För jag är rädd att den går sönder. Eller vad det nu skulle, det här är liksom metaforiskt talat. Men i varje fall, alltså, att hur ser vi på den här? Att det där att om jag ger ett liksom förtroende borde det ju handla om det där att det finns inte förtroende. Och var är det? På vilket sätt har den försvunnit? Är jag som ledare på något vis en sådan som på något vis minskar förtroende med mitt? Men det här betyder ju att man behöver ha ganska bra självreflektionsförmåga. Men det där, men i varje fall alltså, bara nu att liksom spinna lite omkring de här orden, vad det skulle kunna betyda och hur det skulle kunna finnas eller finns i verkligheten. Men strävan är ju att det skulle finnas sådana här dialogiska möten som är, ska jag säga, genomtänkt att det finns säkert dialogiska möten, men människor kallar inte de dialogiska möten, utan det kanske blir av eller sen finns det människor ni som har förmåga liksom till att skapa dialogiska möten. Att det medvetenhet handlar ju om att det är mera möjligt att skapa dialogiska möten än att det, liksom, att det bara sker av att det råkar sig att det blir så. För att det är andra parterna på något vis är med i det här spelet. Så vissa frågor som Katja ett kompani har tagit upp liksom, som kunde liksom ge lite perspektiv till de här frågorna. Att vad är det som man ska göra så att det underlättar liksom, till att det blir liksom en möte eller träff eller palaver eller sammankomst eller något sånt där personen eller personerna blir hörda. Just den underlättar. Jag tänker det här punkt 4 där, att hur ber du deltagarna till en palaver så att de kan känna sig trygga och komma med öppet sinne till möte. Där upplevde jag nog väldigt bra det att man har liksom en agenda, att man på förhand vet att vad är det vi ska, vad är tema, vad är det vi ska prata om, vad ska vi lösa på det här mötet. Så att alla liksom är på det klara med att det är det här och ingenting annat. För jag har också varit med om möten där det sen har kommit någon expert som har tyckt att men varför pratar vi då inte om den här alkoholbruken nu då? Det är ju därför jag sitter här. Men det var inte därför som vi ansåg och den här ungdomen ansåg att den här personen skulle sitta där. Och det är ju därför som de är så trygga på de här mötena att de vet att nu pratar vi bara om det här. Och inte om din skolkning och inte om det eller inte om det. Utan nu är det den här biten. Den här gången. Och jag tror att det skapar liksom en förutsägbarhet inför det här mötet. Som åtminstone gjorde familjen väldigt trygg när de skulle sitta tillsammans med andra professionella på det här gemensamma mötena. Ja, det viktiga där också är att det där att det blir inte en osäkerhetsfråga att man blir blottad.
Eller att precis. Man står där liksom för att de här experterna ska säga vad som går fel. Precis. Utan i de här fallen så handlar det om att det är ju de som är experterna på, eller experten om det är den här unga. Mm. Så det är han eller hon som definierar vem som kommer med och det där. Och vad är det här goda framtiden? Ja. Så det är inte frågan om att bli av med någonting. Nej. Utan det är frågan om att sträva efter. Att det är en liten skillnad eller en viss ganska stor skillnad också. Mm. Hur man vinklar de här mötena som kan heta dialogiska eller heta dialogiska möten. Men du hade en tanke där. Jag börjar bara tänka på det här att hur deltagarna ska känna sig så trygga som möjligt. Så åtminstone om det är ett första möte som man tänker på, så då känns det ju nog alltid trevligt om du har pratat redan, att det inte kommer bara en kallelse, utan att du har pratat med någon och känner liksom det där att men hon var helt okej att prata med. Så då känner man sig tryggare också att gå på det där mötet. Ja, nu, om den här lilla, eller lilla, men unga damen där säger att det var trevligt att gå till den där hälsovårdaren. Mm. Så kanske det var inte att de hade eventuellt inte pratat, men de kanske hade träffats i korridoren, hon hade kanske varit i klassen. Och alla andra går också, eller vad det nu sen är, men jag menar att det finns strukturer, det finns någon bild på den här personen och sånt här. Och det är lättare att göra det i skolan, men i varje fall att just de här frågorna, de är liksom små minimala men ändå jättebetydelsefulla för många och inte alla. Mm. För det är också någonting som jag åtminstone har upplevt på fältet, är det här att de här dialogiska mötena blir inte av därför att jag vet inte vem den andra människan är, alltså när det är frågan om experter med experter. Och nu är det mycket trevligare när jag har sett det här ansiktet och liksom pratar lite med den här personen. Att det blir ju alltså en människa, det är liksom inte vanligt socialarbetare eller det där, den här sorten. Så att hur får vi de här arenorna till var vi kan träffas utan att det behövs alltid finnas något problem? Att den här social service borde ju vara den där arenan som skulle skapa de här träffarna som är alltså utanför just de här problemen. Den socialservicelagen på något vis skulle liksom skapa möjligheter till personer i kommunen att träffas. Fast den inte kanske lever i sig, utan det måste ju på något vis aktiveras. Ja, men i varje fall att det är något som genomsyrar alla. Ja, precis så. Att det är inte så. Det där att jag hör inte den där familjen. Nej, vi hör alla till socialservicefamiljen då i så fall. Om det är så att fast man kommer till andra stadiets utbildning eller varje som man kommer, så hör man dit. Ja. Ja, så är det bestämt. Mm. Så det där, hur lever man i det? Ja, ja. Det finns ännu en sida med några sådana där. Ja. Och sen är det ju det också att jag menar att vi har ju alla också lyckade träffar och möten och sånt här, till och med sånt här att det kan finnas i någon, att ni har någon sorts god praxis, alltså att på vilket sätt gör ni era liksom processer så att de här träffarna och mötena med ungdomarna eller deras familj om det behövs, att de är ganska lyckade. Och det här är god praxis som jag introducerar, som inte har levt vidare, men liksom att där finns godbitar i den. Det kanske är så att den behöver vara så långa, men att liksom att det lyckas, det går. Det var ett tydliga resultat av den här helheten. Så att det är ju att det där att man kan försöka hindra negativa interaktionsmönster, samtidigt är det om man vänder på det där att min hjärna tänker inte så där, min hjärna tänker på det att på vilket sätt gör vi så att det liksom är bra med mötanden och bra träffar och vad är det bra att ta liksom, som har lite med frågorna förra PowerPoint-sliden där. Vad gör vi så? Att just att den här informationen finns, man kanske har träffats, man på något vis introducerar redan det här. Det är bara en del av en process, att det är liksom en busshållplats var man stannar tillsammans. Resan fortsätter. Mm. Ja, precis. Att det, inte, liksom, det finns bara en busshållplats och ingenting annat. Mm. Och du går den vägen och du den vägen och du den vägen. Det där. Något sånt. Ja. Osäkerhet finns ju alla träffar i princip som är första gången, andra gången och vi kommer via professionen så den ska egentligen finnas där. För den här osäkerheten är egentligen material till att forska tillsammans. Vad betyder det här? Jag känner mig lite osäker i den här situationen. Jag tänker mig att det kanske någon sorts osäkerhet fanns också i morse när vi kom. Ja. Ganska mycket också. No. Ja, men i varje fall att det hör till. Ja. Det hör till, för det är också sen sådär att hej,
Ja. Om det finns mycket osäkerhet kan det vara att jag inte går överhuvudtaget förstås till FN. Just det här liksom tillit, så är det de här frågorna kopplat till den här osäkerheten. Ja. Jag känner mig lite senare, vad som kan finnas allt möjligt. Jag har så mycket jobb och har inte tid till att gå. Vem var det som talade om det här? Att vi har inte tid. Bara tid. No, någonting att fundera på. Kan vi sätta en punkt på den här helheten? Jag tror nästan det, för att det som kommer här nu, de här följande, så det kommer igen sen den där Isak där på slutet. Vi kan ju förstås sluta med att, jag vet inte, jag tror inte vi behöver det här vi prata om egentligen. Men det är ju bra, det är sånt här som man kan återkomma, det finns där på de där sidorna sen. Ja. Det som den här trovärdiga optimismen får mig att tänka, det skulle vara bra att komma ihåg att när de här personerna som deltar, speciellt när det är frågan om kunder, klienter och den här sortens studerande, som det handlar om deras liv och deras situation, att när de går från den här träffen så är de mer hoppfulla än vad de var när de kom dit. Det skulle jag kalla liksom optimism, ett bra resultat liksom från ett möte som kan vara 15 minuter. Det behöver inte vara något annat, men att den här hoppfullheten är någonting mer. Eller åtminstone så har den blivit sämre eller mindre. Precis, ja. Så på vilket sätt gör jag att det är på riktigt så här? Det gäller ju också med personal. Om man har ett gott möte med personal, så har man gått på möte med Och överordnade, och det är ju ingalunda enbart liksom nu med i klientarbete och så här, utan jag tänker att det har mycket med förmän och underordnade att göra. Jag menar liksom, man kanske inte tänker så här, men på vilket sätt går mitt barn från vår träff när det gäller läxläsning mer hoppfull än vad hon kom till innan vi började tala. Nåja, men liksom, att det finns ju alla möten i princip, men alltid när det finns liksom någon sorts problemfokusering, formulering, så speciellt sådana situationer kan vi komma att tänka på det här. Och utgår det från det här liksom professionella synvinkeln, så får vi ganska lätt tycka fast vid det här. Att i vilken träff som helst liksom, så den här hoppfullheten finns och den kan till och med öka. Ja, sådant. Så, det var egentligen nu den delen. Här, då när vi hade på måndagen här med Päivi och Katja, så var det var Maikko som berättade om de här fem universalfrågorna. Skulle de också komma med? De skulle komma med här också sen i det här materialet på något sätt, jag tror så. Ja, i webbsidan, ja. Jag måste riktigt se om jag hade de här universalfrågorna. De var så enkla och de liksom hade, om jag kommer ihåg rätt nu, så hade man inom olika professionella gått igenom liksom såna här, att hur man bemöter, vilka frågor tar man upp. Och man hade kommit till ganska samma frågor. Kommer du ihåg dem, Veronica? Jag vet att jag skrev upp dem. Jag kommer inte, hittar jag inte dem snart så får de bara, men de var så otroligt enkla och praktiska. Men man hittar inte den här pärlan när man, ja, det var det här, de fem frågorna. Hur mår du? Man frågar, hur mår du? När man kommer till en läkare eller något sånt, hur mår du? Vad kan jag stå till tjänst med? Vad kan jag hjälpa dig med? Hur har situationen förändrats sen vi senast träffades? Och vad behöver du hjälp med? Och finns det något annat som jag kan vara till hjälp med? Typ.
det här? Väldigt enkla frågor egentligen som för liksom hela den här mötesprocessen, liksom processen i mötet i en sån här situation framåt. Hur mår du? Ja. Hur kan jag hjälpa dig? Eller vad kan jag hjälpa dig med? Hur har situationen förändrats? Så var det. Och så var det, vad sa jag sen då? Ja, det var åtminstone av de här äldre, speciellt de här äldre, så kan man ännu, att så frågar man ofta så här just att hur har situationen förändrats sen förändrats och vad behöver du ytterligare, vad kan jag ytterligare hjälpa dig med? Mm. Men den där fjärde skriver, vad behöver du hjälp med och vad kan jag ytterligare hjälpa dig med, den här femte frågan. Men i alla fall väldigt enkla frågor, om man hade kommit liksom i en ganska stor samstämmighet kring det här temat. Men ja. det här ska också finnas sen på den här webbsidan. Ja. Det är ju det att det där, om jag tar en liten detalj från det här. Så det är alltså att det är viktigare att fråga än att få svar. För att fråga får vi processer igång. Mm. Men en fråga till exempel, hur har situationen förändrats? Är ju en fråga som fokuserar så på att det finns budskap i det. Det betyder alltså att det finns en förändring. Det finns en förändring eftersom jag frågar hur har det förändrats. Jag antar att det har förändrats. Mm. Och om man vill förstås lite finslipa på det här, så handlar det om att vad har blivit bättre? För då finns det ett budskap att från senast vi träffades tills nu så är det någonting som har blivit bättre. Ja. Mm. Jag kan tänka på en läkarsituation så kan det vara att det blir sämre. Mm. Ja. Det kan. Ja. Men det kan vara alltså då, om det är en läkare så kan det vara att man frågar förändrats, för då kan det betyda att det har blivit sämre. Ja. Men liksom att de frågar att det har blivit bättre. Mm. Så det betyder ju inte heller att det här, för bättre betyder att den här situationen med sjukdomen har förändrats, har liksom blivit bättre. Men den har fortgått. Mm. Det har kanske till och med varit sämre. Men vad har blivit bättre? Mm. Jag har haft lite bättre diskussioner med min son. Mm. Ja, men samtidigt så tänker jag att det sätter lite press på. Att om det är den här experten eller man är på ett klientmöte och det är jag som frågar det, så är det samtidigt en liten sån förväntan att jag förväntar mig att någonting har blivit bättre. Jo, det finns ju, det beror på hur man använder det här. Nå, vad har blivit bättre? Inte är det något annorlunda, nu har blivit bättre. Eller sen att det har blivit någonting bättre. Nu har vi faktiskt Maike på tråden och hon skickar det här frågorna. Så först är just att mitä kuuluu, hur mår du? Ja. Och andra, miten voisin olla avuksi? Mm-hmm. Vad kan jag hjälpa dig med? Miten tilanteesi on muuttunut? Ja. Vad situationen förändrats? Ja. Och mihin tarvitsisit lisää apua tai tukea? Vad behöver du med hjälp och stöd till? För sen efter det så kommer den femte, att voinko vielä olla jotenkin avuksi? Okej, just så. Ja. Kan men bra, vi har fyra, vi får fem sen till det där nedsidan, nu har vi fyra här. Det är bra att vi har Maike på tråden. Ja. Bra, tack Maike. Ja. Mm. Men det här nu, Mika, så har vi ju faktiskt nu den frågan. Ska vi ha en kort paus? Ja, jag tycker att vi tar en liten paus. Ja. Så då kunde vi ta den nu. Ja. Och sen går vi in då i detta material som vi nu har fått, finns idag på svenska. Mm. Här, men det kommer nästa vecka sen, så kommer det så att man kommer åt det där när man loggar in på den här sidan på THL. Japp. Ja. Ska vi ta 10 minuters? Ja. 10 minuters paus. Och då återkommer vi 1:55 och så kör vi det här sista timmen. Ja. Räkna med att sluta vid 3:00. Okej. Okay. Ja. Du får ta ansvar för det här. Ja. Nu ja, välkomna tillbaka. Om vi ännu har någon på distans där. Jag tänker nog att vi har. Ja, det har vi nog. Det har nog. Ja. Grupper som lyssnar på oss. Och är med och skapar nya tankar och visioner och innovationer framförallt. Mm. Så nu har vi den här timmen
kvar då med det här webbmaterialet som nu finns, som ni ser, översatt till svenska. Och det finns nu på svenska här idag, som vi ska gå in i en sån här åtminstone lite ordentligare för att se hur vad tiden räcker. Men nästa vecka är det meningen att det ska då också finnas tillgängligt på nätet det här. Om man går in på THL, skapa förtroende, så tror jag att man kommer in på det här samma. Men om man skriver in det här luottamusta så kan man sen välja svenska eller finska sidan. Och där finns också den här guiden. Skapa förtroende, skydda barnet som jag har läst igenom. Och jag tycker den är lättläst. Och den är riktigt bra sån här, man läser den ganska snabbt dessutom, den här första delen som då är mer den här textdelen och exempeldelen, och sen den andra delen som då innehåller alla de här lagarna och de här olika verksamhetsområdena och sån, som är mera är tänkt att vara som ett uppslagsverk. Och den här finns enbart elektroniskt, och det är också meningen att den ska finnas det, för att det ska finnas som en sån här handbok som man kan förstås printa ut den med. Jag printade ut den här första delen och hade mycket att sträcka under. Men det här, man kan ju ha den tillgänglig på sin dator så att man kommer åt, för att allt är sen samlat liksom i samma paket här. Ja, sen är nu på måndagen då när vi hade den här, när det var den här finska delen, så då det här var ju Päivi och Katja, så de har ju varit med och jobbat fram det här materialet också och vet hur man liksom har använt det här materialet i olika delar av landet. Och det var i Kymmenedalen åtminstone egentligen, Finland, Nokia, någon annan plats också. Och man då har tillämpat det på lite olika sätt där man redan har gjort det eller är på gång med det. Så att det här kan man ju lägga upp hur man vill sen i sina egna arbetssammanhang. Men jag fick den känslan när jag bekantade mig med det här att det absolut skulle vara värdefullt att skapa sådana grupper som är tvärprofessionella. Att inte man sitter med sitt eget team, utan att man skapar liksom det här från början i den här webbutbildningen, så att man har då till exempel chefer från olika verksamhetsområden eller så här, så att man får liksom det här mångfalden in i de här diskussionsdelarna också. För att alla de här sex delarna som finns här så är uppbyggda på det sättet att där är korta videosnuttar, och sen är det då liksom uppgifter som man ska gå igenom, diskutera och så. De är ungefär lika uppbyggda alla de här. Så jag tänker så här lite, hade briefing här med Kristina. Och tänkte att det här skapar förtroende eller inriktning mot samarbete. Vi har pratat ganska mycket samarbete, så det kanske kunde vara. Eller vi ska se vad vi har för önskemål här, att vi skulle kunna titta närmare på den biten. Sen var det ännu någonting som jag tänkte säga, som man sa där på måndagen också. Kommer du ihåg, Veronica? Det kanske kommer sen. Ja. Ja, det var det som jag tänkte säga, att det finns sen i slutet där i den här ledhelheten, eller vad det känns till lagarna där någonstans, så finns det så att man kan göra liksom lite en sån här sluttest när man har gått igenom allt det här. Och då får man en lite koll på liksom att hur många rätt svar har man fått. Mm-hmm. Det är lite uppbyggt på det sättet att man säger att man får pricka i liksom så här elektroniskt. Och då kan man få liksom en bekräftelse på vad man har kunnat ta till sig av den här informationen. Och då var det faktiskt någon här på måndagen som tog upp det, och som THL tyckte var en bra tanke, att man till och med skulle kunna få någon typ av liksom, man kan kalla det certifikat eller liksom ett dokument på att som man kan också gå ut med på sin arbetsgemenskap, att vi på den här arbetsgemenskapen har då alla gått igenom det här webbutbildningen, och vi är bekanta, vi jobbar och arbetar enligt de här metoderna här hos oss. Och det kan kanske ge just det. Det var nog en sån här respons som kom, tycker jag, som var
kändes bra liksom från THLs sida också. Mm. Mm. Ja, så mycket. Om du, Veronica, har någonting som du tänker att vara ytterligare på måndag, för att det här är ju liksom lite nytt material för oss också nu, Mika. Vi får dyka in i det här nu liksom alla andra. Ja. Men jag menar liksom, det finns material, sen så behövs det kanske, eller inte kanske, utan vilja. Vilja behövs det, ja. Sen som från de här diskussionerna med det där med Katja, så kommer jag ihåg att det var definitivt de som har gått vidare och lyckats, så att säga, med, eller kommit igenom, mm. eller fått klara av att liksom skapa någonting som är lite något annorlunda, eller så är det frågan om en till som vilja, beslut och praktik. Precis. Det var ett exempel som jag kommer ihåg när hon att var med, att de hade liksom 8 dagar. Ja, det var en tillfälle på ett ställe. Ja. De hade bara röjt tid till att få det här genomfört och sen utvärdering och därifrån vidare. De tyckte det var bra, för att de sa att skulle de göra om det, så skulle de göra på samma sätt. Ja. För att det liksom blev en sån här kontinuitet, det blev en process från början till slut. Ja. Sen är det en del som har sysslat med det kanske då under ett halvt år eller några månader eller så här. Mm. Men just att det här, att när vi har talat ganska mycket om ramar och strukturer och så här, så kräver jag, tycker mig, att liksom för att få en process så behövs det också liksom en struktur och ramar för den här. Att för lång tid gör ju att det börjar på något vis bittra, om inte sönder, men det blir liksom lite kört. Mm. Att vad passar liksom verkligheten för vem och vilken arbetsgemenskap du har, eller sen just förmän eller något sånt här. För att det där, jag menar, förmän får gärna ta det till sig det här. Och sen så kommer sig att också, hur skulle det gå vidare. Men vilket fall som helst, jag menar, det är vad det är där ute här. Så det där, men just att ett beslut som är liksom att göra det. Så jag tänker så här, att som i Raseborg till exempel, så kunde vi köra det i januari, februari. När det blir på tajt, säger alla. Men det kunde vara ett sätt att göra det. Eller så gör man det under 2 andra månader. Jag tror också att man ska komprimera det till ett exempel ett par månader, tror jag. Ja, och det är bara det att om man gör det här, träffas och gör, så finns det ju däremellan, borde det ju finnas någonting. Det skulle behövas en utvärdering också, att man vet liksom, vad är annorlunda, vad är utgångsläget och vad är annorlunda. Att det är inte bara liksom någonting som man gör och som diskuterar, utan liksom att det finns en tanke om att vad vill vi uppnå. Att någon går igenom och märker, liksom ser att vad har man för möjligheter utgående från det här, och vad har vi för situation. Vad skulle vi vilja göra annorlunda? Man tar inte hela helheten, vi tar en del av det. Precis. Och på vilket sätt, vilka frågor har vi nu när det är frågan om vårt arbete, vår situation? Vad vill vi göra annorlunda eller uppnå? Och sen utvärdering, an efter. Och sen slutgiltigen bara pricka där, men att också annars. Ja. Att det är medvetet att man har gjort det. Ja. Att det är inte bara... Ja, och där tänker jag just att man skulle kunna, eftersom det som har legat liksom mest på ytan för oss, som vi mest i det här liksom förändringsarbetet nu med Lappe har varit med i, så är ju den här lågtröskelverksamheten och det var familjecentret då liksom står för, att då tänker jag att vi kunde ta den biten till exempel med den nivån av ledare som borde vara med liksom och få det här paketet till exempel. Ja, precis. Så där som representant för utbildningen, så slog det mig att egentligen, för att, vad ska man säga, tänka så här på framtiden, så borde man ju liksom lägga in det här i utbildningen. Vi ser, nu utbildar vi ju mycket så här sektorvist tänkande. Att vi utgår ju inte från klienten, patienten, när vi utbildar, utan vi är skilt för sig. Att egentligen borde man ju slå ihop liksom olika liksom
utbildningar och jobba kring en sån här med studeranden som är från. Också från universitet och yrkesskola, yrkeshögskola och så här, så att de skulle ha det, tänker, när de kommer ut i arbetshjälp. Ja. Och då kommer jag att tänka på en sån sak som jag tycker liksom har varit en av mina käpphästar, det här att det är så viktigt att det finns en interaktion, kommunikation mellan praxis i kommunen och universitet, högskolor. Och där har vi ju ganska mycket nu forskningsfält liksom hos oss, praktikanter och så, som är liksom ute i kommunerna, och det är kanske mer Arkada, Novia, jo. Men det här hos oss och kom och sen universitetet. Att det här är en väldigt viktig så här dialog det också. Att vi, den här praktikforskningen. Ja. Det är inte alltid bara evidence-based, utan det ska också vara praktiskt based. Ja. Ja. För en socialarbetare och socionom, socionomerna har som har barn i tid på rådgivningen och tvärtom. Man kan tidigt få förstå oss. Precis. Precis. Det kan vara bra att säga så att alla hör det. Ja, att för att få mer förståelse för varandras jobb, eftersom jag efter alla de här åren fortfarande ser att det, vi vet inte riktigt, vi förstår inte riktigt den där andras jobb. Att redan under studietiden så skulle man ha obligatorisk praktik också på andra ställen än bara på sitt eget fält. Oj, man blir riktigt... Jättebra. Ja. Kanske du kommer tillbaka till kommunen. Cirkeln slutar sig. Det var så bra det där sagt. Ja, ska vi dyka in nu här? Om vi har någon där ute så får ni gärna skicka in också. Det var alltså tanken om att det skulle vara i riktning mot samarbete eller skapa förtroende. De här två, att finns en liksom önskemål. Och här förstås givetvis att om vi har de här två liksom som vi skulle titta närmare på, en del alltså av de här. Så. Båda verkar lite intressanta. Jaha. Om du skulle välja, så vilken skulle du välja? Okej. Okay. Intressanta båda. Vilken välja? Ja. Ja. Nu var det du som, du valde en, du bestämde tydligen. Ja. Har någon av er varit och titta på det här på finska? Ja. Varför vill inte en? Just det. Vilka lager? Fotislager. Ja, IFK, HV och Berit. Lagerna i och för sig. Vi kan ju börja där uppe och titta på den där videon. Jag har inte tittat igenom de här, så det för mig är det lika nytt. Verkostopalaveri. Nätverkspalaveri. Läsin se tilanne on ihan samanlainen kuin aiemmin. Siis mä saan minä olla semmoisen käsityksen, että se tilanne on muuttunut. Miten te perustelette tätä? Mitä muutosta on? Luokkahoidettavana, eikä teillä sinne koululle mitään mietitään, mitenkään voi olla nyt pelkästään niin kuin hänestä kyse, että siis minulla on täällä. Kyllä se on täällä muuttunut. Mulla on ihan järjestelmäkin. Syyskuussa en sanoa jotain. Mutta otetaan sitten se syyskuun loppupuoli, alkupallaan ne kuvaukset. Mutta Maijan tilanne voi olla silloin ihan erilainen. Me ollaan kuitenkin Maijan asialla täällä. Sovitaan nyt se aika syyskuun. Meillä on oletuksena ihan 3 kuukauden jonot, että siihen asti valitettavasti venyy. Kyllä tämä täytyy hoitaa nopeammin. Meillä ei ole henkilöstöä. No niin, tervehdys kaikille. Terve. Tehän tunnette varmaan kaikki toisena jo etukäteen. Mä kutsuin tämän palaverin koolle sen takia, kun me tavattiin 5 vuotta sitten ja keskusteltiin Maijan koulusta. Nyt olisi tarkoitus keskustella siitä, että miten on mennyt, ja puhutaan siitä, että mitkä asiat on mennyt paremmin ja miten voidaan jatkossa vaikuttaa siihen, että menisi vieläkin paremmin. Tässä Maija sanot. Miten sulla on mennyt? Ihan hyvin. Millä tavalla sulla on mennyt paremmin nyt?
mitkä asiat sua ilahduttaa? No, koulussa on ainakin mennyt paremmin. No Maijalla on tosiaan koulussa mennyt paljon paremmin ja hän on viihtynyt siellä ja hän on myös jaksanut käydä futistreeneissä melkein joka kerta. Tuntuu, että ihan sitä omaa motivaatiotakin koulunkäyntäjien kohtaan on löytynyt jostain, että ihan selkeästi joidenkin aineiden numerotkin on parantunut. Sitten mä voisin kysyä vielä sellaista, että mitkä asiat on vaikuttanut sun mielestä siihen, että on mennyt paremmin? No Maija on nyt puhunut omista asioistaan paljon enemmän ja ei ole niin kuin eristäytynyt ja hän kokee, että on saanut koululta kiitettävästi apua omissa asioissaan. Ja sitten nämä ihan perusasiat, että hän on nukkunut ja syönyt paljon paremmin ja ollut kavereiden kanssa tekemisissä, niin hän on paljon iloisempi ja piirteempi ollut. Är det meningen att gå vidare härifrån eller liksom, är det den här, ska vi stanna här liksom? No, jag minns på måndagen gjorde vi så att vi tittade igenom det här, att här är det liksom just den här möjligheten sen till reflektion över det här. Jag tänker inte att det är det vi behöver liksom, kanske. Nej, men vad är det för material där? Ja, vi tittar vidare. Frågor. Ja, där är 5 sidor på det här. Kun hän ei oikein näin kuraattorina pysty tällaiseen asiaan auttamaan, että olisiko mahdollista, että otettaisiin yhteyttä perhetyöhön. Että hän tekisi semmoisen perhetyön tilauksen. No totta kai, että kaikki käy. Ja sitten mä siinä mun tuli mieleen, että niin meidän vanhimmalla on menossa nyt perheneuvolassa psykologin tutkimukset. Ja mä sitten ehdotin, että pitäisikö se perheneuvolan työntekijäkin ottaa siihen mukaan, koska hän tällä hetkellä nyt sitten kuitenkin tukee meitä myös perheen. Kuraattori sanoi, että totta kai joo, että ei mitään. Nyt kutsutaan hänetkin paikalle. Ja siitä se sitten lähti. Ja vain tuo Annan video täytyy tietenkin oksoida. Lä. Joo, det var också en. Joo, liikalla. Eller inte samma, men det var. Liknande. Men sån här är de alltså helheter med frågor och värderingar kring och video och sånt här. Ja, och jag tänker ju nog att om man sitter liksom ett mångprofessionellt team så då tror jag att det väcker liksom frågor och diskussioner och att det blir liksom, kan bli till diskussion på basen av det här. Att det är ju inte. Det är ganska vardagliga saker där, tror jag, att det, ja, sånt som visst. Man kan räkna med att man möter liksom i. Eller hur är det med vardag och din vardag och den här sortens frågor som framställs på det här sättet? Skulle det vara någon nytta av att sitta och fundera på de här? Att ta upp den här vägen alltså, jag menar, ni sitter och funderar på de här. Men, Den andra tänkte jag att se på linjen som helhet, och där är det en utmaning då med mycket samarbete med psykiatrin. Uh-huh. Och där är det ju alltid bara det ena barnet som är deras patient. Och då vill de fundera att vem ska göra vad i de här familjerna, så de får liksom inte ha hemskt mycket de här syskorna med i arbete i psykiatrin. Så här är det alltid en utmaning att man ska ta med hela familjen. Ja, en utmaning att ta med familjen. Och ja, liksom det ska vara med barnen med. Ja. Och det här är ju också en av de här utmaningarna när det frågar om samarbete. Och det där, beroende på vad det handlar om. Så det där, så handlar det ju i slutändan så är det frågan om paradigmfrågor. Alltså socialarbetets paradigm är en annan än det där psykiatrins paradigm. Och det där paradigmen hänvisar till liksom arbetsformer.
och på vilket sätt processerna ska gå för att den i förhållande till det vad det ska vara enligt då psykiatrin eller enligt socialt arbete eller enligt utbildning eller så här. Och hur kan vi komma liksom bort från det här paradigmetänkandet också? Eller det kanske inte är tänkande, utan det är någonting att finnas till och vara. Och det är just att tala samma språk inne i det här paradigmet, talar vi samma språk och vi förstår varandra. Och de här processerna enligt det handlar om just det som det ska vara. På vilket sätt skriver vi över de här gränserna till att det finns paradigm som behövs. Att där var det behövs psykiatri, så där ska det vara. Men sen är det frågan om att överskrida gränser, behövs det då vara? Och vilken version av psykiatri eller socialt arbete eller utbildningsfrågor som kan då helt inne liksom vara pedagogiska frågor, det kan vara didaktiska frågor. Sen är alla de här finns ju där. Men sen blir det ju det här också, den här utmaningen om att inom hälsovården finns det ju liksom de här tystnadsbristfrågorna och de här liksom klientelfrågorna, de här liksom är lite olika och annorlunda. Vad ger de för möjligheter för samarbete, eller liksom har man tagit dem som på något vis hänvisningar till hur vi ska jobba och vara? Där vet jag att det kommer i det här materialet åtminstone fram också det, att om man då har familjen med, så då liksom har man inte de här tystnadspliktsfrågorna på samma sätt, utan då har man ju kommit överens om att vad är det vi kan prata om just i det här sammanhanget. Är det på samma sätt också med kommunens egen mentalvård? Är det annorlunda med psykiatrin? Så tror jag speciellt specialsjukvården och psykiatrin där det är det ena barnet som har en diagnos som är patient, och det är det, kring det barnet man jobbar. Ja. Nu fick vi faktiskt en kommentar där från andra sidan. Trevligt att ni ännu är med. Att hur man kommer åt det här webbmaterialet på svenska. Att det har ju inte ännu kommit nu så det är officiellt ut, att det här, vi har det nu här till påseende, och det kommer så snabbt som möjligt så kommer det dit till webben också så att man kan gå och kolla det, men att kanske inte ännu den här veckan, att pröva nästa vecka på nytt. Och de här videorna kommer också, att texten kommer att komma på svenska. Bra. Det är bra att det kommer de här frågorna så att det blir upprepade de här. Fint att ni är med. Ja. Jag tänker också med den första videon som var ganska karikerad och överdriven. Att där är utmaningen i ett sådant tillfälle om man är från då faktiskt ska fundera vidare och fundera på sig själv, att man kan göra annorlunda. Att gå bakom det här karikerade ända sidan den lilla biten som kanske gäller just mig. Att inte man bara viftar bort att så där gör vi nog inte. Liksom. Det är ju viktigt sen. Inte har jättemycket att göra, kan vi komma överens om ett nytt möte till exempel. Men vad tänker ni att falla det här liksom i, på något vis naturligt, skulle det finnas möjligheter till att den här vägen ta upp, du talar ju lite om det här med att hur får man de här olika studieinriktningarna liksom, att tala med varandra eller det som just här nu står, att kom ihåg, agera inte bakom barnets och familjens rygg, så det är ju något sånt som vi går så ut med där också redan i utbildningen, och jag tror att vi kommer att ha stor nytta av det här materialet. Det tror jag också, att vi kommer att kunna, att i alla fall våra studerande, sen skulle jag ju hoppas att vi skulle få något sorts samarbete, och det här handlar överlag om, jag tänker att var vi än är så är det viktigt att olika yrkesgrupper kan samarbeta också, fast vi representerar olika nivåer, så är det nog jätteviktigt med det, att det är ingen som, att vi är alla viktiga för barnen, och tänka liksom så. Sen finns det ju då situationer när det blir större oro där man är tvungen att ta till tals och meddela vidare och göra anmälan, kontakttagande och så här, men då är det viktigt att man säger åt det här barnet eller den här ungdomen eller till föräldrarna att nu behöver vi göra på det här sättet, och att man är med sen när det här ärendet tas upp på det ställe där var det sen då tas upp i ett annat sammanhang, kanske om det finns stor oro, det står om det också här.
Och förstås som alla de här, att om det sen är fråga om så grava saker så att det blir barnskydd direkt, det kan ju vara det också. Och där är också under... Där är ju också just också under utropstecknet sen att hur viktigt det sen är att om man misstänker något, att barnet är utsatt för brott eller om barnets situation kan äventyras på annat sätt, så då är man skyldig att göra anmälan. Precis, ja. Ja, alltså att frågan är ju väl också det att när, i vilken situation använder vi dialog? När använder vi monolog? Så här. Att monolog är ju något som man använder när det behövs göra beslut. Dialog mer när vi liksom, ska säga, befinner oss invid eller i den här frågan för att få mer nyanserad verklighet eller informativ verklighet. Ja. Eller så här. De här är inte liksom just det som sades tidigare, att de är liksom motsättningar, utan de är verktyg om vi nu använder det, i vilken situation ska vi använda det här. Det är ingen vits att använda dialog, man måste liksom gripa tag i en situation var det finns hot mot barn. Och den som kommer, det fanns ju de här oronsgråtszoner och hela den här den paletten. Och där finns ju också med de här nätverksmötena att inte kan ju oron vara för stor för att man ska kunna liksom ha ett nätverksmöte, utan det måste vara ändå en hanterbar situation. Att sen kommer ju då kanske familjerådslag eller någonting sånt här som kommer där mera i den högra ändan när man måste liksom ha familjen att ta ställning till det eller det, men vad man går med på från myndighetshåll. Men då är det ju redan barnskydd. Kanske eller någonting annat som kräver liksom en mer definitiv liksom ställningstagande. Ja. Kommer du ihåg från måndagen, börjar tänka här bara liksom sådana praktiska frågor, att på vilket sätt har man eller du alltså påbörjat de här processerna? Liksom, vad har de här första stegen varit? Vet du att någon har kommit underfund, tänkt liksom att det här vill jag ha. Så vad finns det för exempel på det, att okej, och sen så fördes den här frågan till dit eller samlades ihop eller så tog jag tid eller vet du, att om jag tänker på att det finns där ute sådana som funderar på att vad ska, på vilket sätt liksom, att det skulle finnas något exempel på att hur har man fått det här att gå vidare, att det inte bara faller på mitt eget beslut utan det finns liksom god praxis för den ute på fältet eller om det finns här liksom. Det där, om det på måndagen var riktigt de frågorna. Okay. Eller kom det fram där som de som deltog att liksom, de sa att liksom, hey, nu vet jag vad jag ska föra och vilket sätt jag ska göra. Okej. Finns det några praktiska, hur har man kommit vidare? Vad har varit första steget liksom, för att titta dit eftersom det finns expertis från THL? Att det där. Eli miten ensimmäinen askel on otettu? Esimerkiksi jos on jotain esimerkkejä siitä. Niin sitten otettu käyttöön. Niin, että no, finska me ei vikan överset tähän joo, sen. Varmaan puhun suomeksi, mutta mulla menee kielisolmuun. Oikeastaan voisi sanoa näin, että no joo, mä voin tulla sinne. Joo. Et siis, et pääsääntöisesti me on lähdetty liikkeelle jonkinlaisen niin kuin esimiesvalmennuksen kanssa useimmiten. Eli joku semmoinen tilaisuus, jossa ensin tämä tulee niin kuin tutuksi esimiehille. Ja sitten, siellä on valmiiksi olemassa esimiesvalmennus. Tämä on esimerkiksi nyt tietyllä tavalla yksi sellainen esimiesvalmennus. Okay. Et siellähän on sitten kyllä hyvät ohjeet. Siellä johda kokonaisuutta siellä viimeisessä osiossa, että miten esimiehen kannattaa tätä hyödyntää. Okei, det finns också där i den där sista helheten som heter led. Någonting hette det. Vad sa du? Led. Där finns liksom det där information om det här på vilket sätt man kanske kan gå vidare. Och att det har varit det där, just där var det här varit förmen. Ska ha haft liksom utbildning för förmän eller hade redan har kanske funnits någonting vad man har kunnat komma med det här innehållet som har varit sådana första startsteg för en del i varje fall, jos mä mörsin oikein. Kyllä, joo. Et sitten,
meillähän on nyt kokemuksia maakunnista, että siellä on useita erilaisia vaihtoehtoja, miten on lähtenyt näitä toteuttaa. Että jotkut on tehnyt hyvinkin systemaattisesti, että siellä on esimiehet ensin käynyt tämän läpi ja sitten ne on katsoneet, että miten tämä kannattaa niin kuin heidän esimerkiksi yhteistyöryhmissä toteuttaa. Ja siellä on sitten jopa tehty niinkin systemaattisesti, että Nokialla päätettiin, että 2 viikossa koko neuvolahenkilökunta suorittaa, tekee, niin tavallaan käy läpi tämän. Et se on niin kuin yksi vaihtoehto, että tehdään semmoinen ihan selvä rakennestruktuuri, että putsataan pöydät, otetaan tilaa, asiakas tapaamisia ja muita siirretään vähän sivuun ja sitten käydään tätä keskustelua, mutta haluatko sinä sanoa? Joo, se on tehdä också systemaattisesti, som man gjort, liksom gått igenom det här, till exempel först med förmän och sen fundera på vilket sätt går vi vidare med i de egna arbetsgrupperna eller sådana mångprofessionella team. Först med förmän och sen fundera vad är nästa steg. Och andra var till exempel i kommunen Nokia så gjorde man då en 2-veckorsperiod och för rådgivningspersonal så gick man igenom all hela den här helheten då och ändra kalendern, tittaväller och så här. Så. Mutta kun tämähän ei ole semmoinen suorittamisen koulutus, vaan tämä päivä on osoittanut hyvin, että tämä on koulutus, jonka tarkoitus on niin kuin yhteisöllisesti valmentaa, käyttää dialogia, niin ehkä kannattaa miettiä, että mikä on se siellä omissa porukoissa ja omissa yhteistyöverkostoissa se kaikkein paras tapa ottaa vähän kerrallaan, käydä sitä dialogia, oppia tuntemaan toisen työtä sitä kautta, löytää niin kuin niitä yhteisiä määrittelyä sille toimintakulttuurille. Ihan sitä, mitä tänään on niin kuin käyty, niin tämä on vain apuväline nyt niin kuin siihen, voisi sanoa näin. Että siellä on niitä videoita, keskustelun avauksia, mitä voi hyödyntää, jos haluaa. Et me ei niin kuin nähdä tätä semmoisena, että mahdollisimman moni suorittaisi tämän, vaan että tätä käytettäisiin apuvälineenä, jotta toimintakulttuuri muuttuu dialogiseksi ja kunnioittavaksi ja niin edelleen. Ja, että det här står som hjälpmedel i en process som handlar om verksamhetskultur och möjlighet till förändring av verksamhetskultur. Att det är ingenting som ett måste. Det är liksom mera breda hjälpmedel i den här processen. Och förstås hoppas man ju eller vi att så många som möjligt liksom tar det här till sig och använder det här, eftersom det här är en liksom handöverräckning till det här som inte alla gånger kanske inte så klart och tydligt, men det här kan användas och mera just i den här kanske den här formaten som här sades, att, eller inte vet jag formaten men på detta sätt ungefär, att det finns inget måste eller man måste inte uppnå någonting, utan att det mera är frågan om att undersöka, finnas intill varandra och vara intresserad av andras arbeten, idéer, tankar, funderingar och så här. Och se lite vart det leder. Mä yritän nyt päästä tämä, että jotenkin tämä on nyt pikkasen jännä, kun tämä ei ole vielä tämä varsinainen versio, niin mä en niin kuin jotenkin nyt löydä sitä. Mä pääsen niin kuin on kommer sen på nätet, så det är inte så här. Joo, se pikkasen. Joo, tässä on nyt joku semmoinen. Ja. Ja antar det, det var ju en ruta där, just om de här kännlagarna. Ja. Ja. Vi är bara så här, nu skulle vi vilja se honom. Ja, ja. Men klockan är 3:25, vi hinner kanske klicka in oss på den här klart. Jag tänker att det byggs som den här veckan. Ja, ja. Ja, ja, ja. Mä nyt jostain syystä pääsen siihen. Tämä on voisi katsoa pokkuun, että pitää mun videon tähän pokkuun. Ei se auttanut, kato mä... I stället för att titta på någon filmä hemmassa, tittaa mun puhun. Tästä. Ja, siellä on sama familjen släkten. Hei, jäädä. Tosta.
Joo, tämä oli niin jotenkin outo nyt. Mutta mä haluaisin näyttää vaan tästä vielä sen verran, että kun tämähän on niinku rakennettu kuitenkin sillä tavalla tietyn logiikan mukaan, kun te katsotte, että ensin on tämä... Että ensin on, niinku luodaan luottamusta ikään kuin pohjaksi siihen yhteistyöhön ja yhdessä toimimiseen. No, förtroende är liksom grunden för verksamhet tillsammans. Sitten kun tulee jotakin mahdollisesti, niin on helpompi ottaa puheeksi, kun on jo luotu se luottamus sinne muille. Eli että täytyy taas näitä, että ne skapat förtroende. Ja sitten kun omat toimintamahdollisuudet ei enää riitä, niin sitten suunnataan yhteistyöhön, että kenen kanssa meidän nyt pitäisi tätä asiaa niin kuin käydä läpi. Keitä me kutsutaan dialogiin? Niin kuin lapsen ja perheen kanssa. Joo, kun ei meillä själv upplever, että ei meillä själv klarar av den här situationen, så vem är det jag vill? Eller tänker mig att det kan vara nyttigt att ha samarbete med för att kunna gå vidare med det här. Ja sitten tämä johtaminen on niin kuin oma kokonaisuutensa ja samoin tämä lainsäädäntö, että sillä tavalla niin kuin ehkä on myös hyvä lähteä miettimään, että käytetään läpi ihan niin kuin johdonmukaisesti näiden kautta, niin sekin voi olla ihan hyvä tapa. Joo, joo, just att det också kan vara helt bra att tänka att nå igenom det här från ettan vidare, om man har någon nummer, men från introduktion vidare till skapa och saker på tal i riktning mot samarbete, plus att lagstiftning och ledarskap är sen lite skilda frågor i den här helheten, men viktiga dock för att kunna ge möjligheter till att liksom jobba med de här frågorna också, ta fram dem. Ja tätähän te ette vielä käyneet tätä opasta sillä tavalla. Sitten täällä on tämä opas, joka on siis ihan tämmöinen PDF-opas, jossa on kaksi osiota. Ja se ensimmäinen on hyvä käydä ehkä ensin, koska se antaa hyvän kokonaisuuskuvan. Ja sitten toisaalta sen jälkeen tämä lakiosio, joka on... Sitten diskuteeraviin häntä. Joka on sitten tämmöinen niinku todella... hakuteos, niin joo, mutta että olisiko tässä nyt semmoinen jonkinlainen? Se on ihan hyvä, ja mä luulen just, että tämä tämmöinen niin kuin arjen näkökulma myös, että miten on vähän eri puolella aloitettu ja lähdetty liikkeelle, ja just tämä oli ihan hyvä, että älä det var bra det här med att det här är en helhet, men man kan använda det på ett sånt sätt som passar vardagen och verkligheten, när det är frågan om tidtabeller eller innehåll. Men kanske ändå också här att det inte är videon då och då, utan det kanske finns en tanke om att det är en process, att det är en helhet som påbörjas och som avslutas, tänker jag mig. För att hålla den här spänsten liksom i det här. Ja sitten siihen voi aina palata, että se on sillä lailla helppo käyttää. Voi aina uudestaan palata siihen materiaaliin. Joo, mä kannan alati ootaa kohtille jyrtviissä. För de här videoina behöver man betala varje gång man tittar på dem, mutta de finns där så länge. Skulle kunna klicka in oss på den där lagen där. Ja, ska vi gå in här på lagen och titta? Lagfrågan intresserar här, så vi tittar lite på det. Här ändrar vi säkert snart till lagarna. Ska vi gå in här då på den här början? Förpliktelser som gäller alla. Förpliktelser som gäller alla. Ja, barnets rättigheter, informationsgång och sekretess. Vi kan gå här in och titta. Okej, förpliktelser som gäller alla. Och här ska vi gå in. Ska jag läsa upp det? Jag tror inte att det kanske syns dit i kameran. Att i det här arbetspaketet lär du dig om FNs konvention om barnets rättigheter och centrala rättigheter för barn i Finlands grundlag, myndighetshandlingars offentlighet och sekretess, rättigheter och skyldigheter som många aktörer har att lämna ut uppgifter trots skyldigheten att iaktta sekretess, och samtycke och dess betydelse för utlämnande av uppgifter. Och sen här att man kan läsa mer om lagarna och andra bestämmelserna i guiden. Okej. Okay. Ja, här är barnkonventionen, FNs konvention om barnets rättigheter och några punkter där ni kan gå in och läsa. Och här är
centrala artiklar om konventionen om barnets rättigheter. Ni går vidare, ni får själva läsa igenom det sen. Ja. Ska jag läsa högt någonting? Och sen här är några om enligt Finlands grundlag ska barn bemötas som jämlika individer och så här lite mera om de här lagarna. Barnets bästa avgör. Och man kan gå och läsa in och sen är det nästa område handlar om sekretess. Så kan man gå in och läsa om det. Om handlingssekretess, tystnadsplikt och förbudet mot att utnyttja sekretessbelagd information. Och vem berörs av sekretessen? Och undantag. Rätt att få och skyldighet att lämna ut uppgifter. Ni får säga till om vi ska stanna vid något eller ska vi bara gå igenom det så ser vi lite bekantas med det här materialet. Rätt och skyldighet att lämna ut sekretessbelagda uppgifter. Och centrala bestämmelser om att lämna ut uppgifter. Kontakt med socialvården för bedömning av stödbehovet. Barnskyddsanmälan. Vem som har skyldighet att göra barnskyddsanmälan och skyldighet att göra en polisanmälan om misstanke om brott mot barn. Och sen kommer vi till samtycke som grund för att lämna ut sekretessbelagda uppgifter. Giltigt samtycke, specialbestämmelser om minderåriga samtycke. Och så är det klart. Och sen kan vi välja, ska vi gå vidare till följande del eller ska vi avsluta? Tänkte, ska vi gå och titta på de där testerna också, att hur man kan testa sig? Det kan vara... Ja. De är nu bara på finska. Det är nu bara på finska, okej. Okay. Sen tar jag att det är ovisst kokonaan, ei halua sitä mitään. Okei, okay. Man kan sen testa sig på slutet, hur bra man har följt med och hur bra man har läst. Det här materialet och sen kan man testa men att just för att det är så nytt det här materialet så är här ännu här är några lite språkfel som ni kanske märker som säkert granskas och sen så kommer de här testerna på nytt och det kommer på svenska och vad ska vi gissa på att när kommer det här materialet färdigt? När kommer det ut? Är det nästa vecka eller två veckor? Videot todennäköisesti nyt ensi viikon aikana. Joo, so videona kommer nu under nästa veckas tid. Ja sitten pikkuhiljaa sanotaan, vuoden loppuun mennessä kaiken pitäisi olla aivan kunnossa päälle. Joo, so ei slut. Tässä tullaan tekemään konttien muutoksi isommaksi todennäköisesti ja isoja viikottauksia. So åtminstone ei sluta på det här året, så då ska det vara klart. Så kan ni börja med er utbildning i januari fast. Ja. Så att man kan nog använda det. Man kan nog riktigt bra börja använda det än och börja bekanta sig. Ja. Att innehållet kommer inte så det är mera nyanser liksom. Sen, så. Ja, nyanser och fonter och lite språkgranskning och sånt. Ja. Ja.
Joten onko Anna, niin skulle vilja titta på här. Någon annan av de här delarna. Försaker på tal. Och här börjar den. Vill man titta först på en video så kan man diskutera tillsammans. Och sen kan man diskutera att när och hur man försaker på tal. Och så kommer det principer om respektfullt bemötande. Och sen talar vi om förtroende när saker förs på tal. Så det här, ska vi gå in på det här? Det som jag tycker att det kanske är fint med den här utbildningen, just att man kan gå in och man kan välja just vad som passar ens arbetsgemenskap bäst. Att man behöver ju inte gå in i den här och göra den liksom så här i ordning, utan man kan plocka åt sig just det vad man känner att man behöver just i sin, med sitt team. Jag skulle inte intressera dig för dina åsikter. Vad säger du? Ja, det är det. Alltså, jag tycker att jag är här, wow! Det får ju hjälp, men liksom. Jag tror nog att många saker är bekanta. Ja. Det tror jag nog, men det är ju ändå saker som är bra att ta upp. Och igen, och det här är ett nytt sätt att ta upp det. Och det behövs nog. Så jag tror nog att det är bra att det finns. Absolut. Och det här med sekretess och när måste jag säga och när får inte jag säga, och det är sånt som väldigt ofta kommer med samarbetspartner. Och då är jag redan glad för min egen del att det finns samlat den här informationen någonstans där jag kan gå in och se att hur var det nu igen, vem kan jag säga till att nu måste du ge den här uppgiften åt mig. Så redan det, så jag tror nog att det, och också det här med att föra saker på tal, så det är också en sak som vi väldigt ofta har med våra samarbetspartner. När de ska göra anmälan, när ska de göra en anmälan till polisen, hur ska de göra det? Många saker som jag får många samtal om av samarbetspartner, hur ska jag göra nu, vad måste jag göra nu? Så att, ja, absolut, så tror jag att det är bra. Vad tror du, Kristina, att har du för så här tum känsla? Hur känner förmän till det här? Jag menar, ni som jobbar med de här frågorna, träffar de här familjerna, så känner kanske också bättre till. Men cheferna, som egentligen det här är riktat till, den här utbildningen, att jag tänker att där kan det nog behövas ganska mycket. Det finns, jag tror det kan finnas mera osäkerhet i detaljer, eller ja, kan finnas. Att jag ser också att det är viktigt där, att det, ja, kommer, och att den ska genomföras. Ja, att det finns. Och det är just som jag tänker att det är bra att det finns där sen. Att man kan gå tillbaka till det och se att hur var det nog riktigt, att hur var det de sa att vi skulle göra, så att, att det finns här alltid att kolla på. Så det tror jag att det är bra. Och hur får man den dit, vart det skulle så att säga behövas? Ja. Men kommer det nerifrån uppåt och någon säger liksom att ni skulle behöva det här, eller du skulle behöva det här, tar man åt sig liksom att tack att du kommer med det här, jättetrevligt, jag har tänkt på det. Eller så här att det här är liksom också en jag vet inte om det är en taktisk fråga, men att det är liksom en sån här. Jag tror att just i vår situation så är det här nog väldigt taktisk fråga, att hur ska Eivor ta det här nu, så att det inte blir på nytt det här att jag har nu är det igen den här socialvårdslagen de kommer med. Så det är en viktig sak att fundera på före du startar. Att det kanske också är en fråga att det inte egentligen den här det handlar om, utan det att det finns någon nytta i av att göra det här. Det finns diverse tankegångar om att det borde vara annorlunda. Men det finns inte riktigt liksom verktyg, eller det finns inte arenor, eller det finns inte liksom, man kan inte eller klara, det finns, men man liksom kommer inte åt att göra det. Ja. Och liksom, vad finns det för naturliga sammanslutningar vad man skulle kunna föra det här? Ledningsgruppen till exempel. Vem är det som kommer att introducera liksom den här tanken med att det finns en DHL-bakgrund, med att det finns god praxis från annat håll?
Finns det då någon annan möjlighet i det här? Det är ju lite så här att ingen är profet i sin egen stad. Jag har ju själv arbetat så länge som socialarbetare både inom barnskydde, vuxen och andra områden. Så det, men alla, så jag kanske tror åtminstone att jag känner till liksom lite mer, men alla chefer är ju inte såna att de har jobbat i praktiken innan man kommer liksom på en chefspost. Man kanske har utbildningen, ja, men man har inte liksom det här praktiska arbetet bakom. Så att, men det kan, det ligger någonting i det här att det är väldigt viktigt att tänka efter hur åtminstone jag tar upp det. Ja. Och sen igen det här samma som jag sa förra gången, som tydligen blir någon käpphäst för mig nu. Ja. Att alla ska känna att jag har nytta av det här. Ja, det är just det. Att faktiskt jag har nytta av att det är inte liksom socialsidan som säger nu att nu ska vi göra det här för att det är liksom till nytta av dem. Nej, det är kanske utan någon annan chef som borde ta upp det, inte jag. Och familjerna. Ja, ja. Ja. Att det borde kanske vara bildningschefen eller eller hälsovården som skulle ta upp det här, eller varför inte äldreservice som skulle säga att nu behöver vi det här. Jag blir glad att det var nog jag eller hälsovårdarna som hade. Nej, rådgivning. Men här är hälsovårdare. Jag vet inte om det var andra sen inom att bara rådgivningspersonal eller var det just de här hälsovårdarna det är väl rådgivningen. Ni har inte psykiatrisk sjukvårdare där, sjuksköterska där till exempel. Jo, men alltså, jag förstår att det var hälsovårdarna på rådgivningen. Att då det är rådgivningen som betyder att det är hälsovårdarna. Ja, ja. Och då tänker jag att det är jättebra om det liksom startar där till exempel. Hos oss skulle det vara en jättebra sak. Hur låter det här då? Du kan inte säga. No, det var just sådär, juhu, men nu hörde du då. Ja. Vad är det som gör det att du har liksom sån här juhu för det här eller det här? Så för jag tycker att det är ett bra material som är liksom sammansatt på ett rätt sätt, och just de här viktiga sakerna som vi också i skolan dagligen tar upp och försöker få till våra studerande. Ja, THL. Niin mä voisin vielä tähän sanoa, niin kuin tähän keskusteluun sen, että aika nopeasti nämä, jotka on pilotoineet, niin kuin huomasivat sen, että se kannattaa tehdä oikeasti monialaisesti tämä keskustelu. Okay. Tämä just mitä puhuttiin, että se ei sen oman toiminnan sisällä, kun me tehdään, sitten huomataan, että meidän pitäisi keskustella tästä lastensuojelun kanssa. Meidän pitäisi itse asiassa ottaa koulu tähän mukaan ja niin edelleen. Joo, vaikka snabbt är så de som har varit med i piloten så har liksom kommit underfund med att det lönar sig ännu. Alltså det har varit liksom, det blir mera eller bättre eller annorlunda det att om vi samtalar med andra än bara i vår egen grupp. Att den här mångprofessionaliteten har varit här den här liksom mest lyckade versionen att göra det här. Jag tänker på mig själv att jag till exempel skulle gå igenom det med andra på samma nivå som jag. Med liksom den som ledande hälsovården och vad heter följande inom bildningen. Men att det skulle vara liksom det första skedet för oss. Ja, okay. Blev någonting osagt nu som borde mycket, ha sagt mycket. Mycket med det, men att det där, det får vi och ni nästa gång. Ja. Jag tycker vi har haft en lång dag, innehållsrik dag. Det har känts väldigt, väldigt bra att vara här, tycker jag, för min del. Det där. Varför är du här idag och varför är det viktigt för dig? Det var en fråga eller två frågor som du fick för
några timmar sen. Och det vad du talar här, berätta. Så är det någonting av det vad du talar, det vad du tog upp, någonting som i det. Är det något som har liksom blivit verklighet eller du märker att okej, okay, jo, hej, egentligen, no, jo. Någonting som du kan tänka dig att du tar med härifrån med i din ryggsäck eller väska eller ficka eller någonting som du går. Det här, den här enheten och just nu. Jo, alltså jag tycker det som jag var ute efter har jag fått. Och det som jag liksom tar med mig utöver det, så tänker jag just den här liksom, kanske just att vi behöver fundera mycket mer på det här, att hur vi kan samarbeta eller hur vi skapar det här liksom forum för samarbete. Och också liksom i ett tidigt skede så att redan de som kommer från utbildningarna kanske hör det här att hej, att det är det som är grejen, att vi behöver göra det helt enkelt. Mm. Så det är liksom en tankeställare för mig. Hur skapa samarbete? Var det en sån fråga? Ja, att det liksom inte bara till pappers, utan att det faktiskt också att hur gör man det sen i praktiken? Yes. Gör. Du glömde bort ett viktigt ord som hon sa just, hon sa att skapa förutsättningar för samarbete. Bra. Så jag tror att det är den där jätteviktiga saken, skriver, att det finns den där tiden och det här tillfället för samarbete. Tack. Och när jag sa tack så stappade jag nästan kontakten till det här vad jag höll på med. Ingen. Yes. Du har varit här också. Va? Och du kom hit. Och varför kom du hit? Ja, men att det är någonting som från den här dagen, från det vad du talade och tog upp, har blivit verklighet eller något du vill dela med dig? Det som just nu känns som mest eller viktigast för mig som jag tar med mig härifrån är nog en påminnelse för mig själv att lyssna mera och skapa förutsättningar för dialog på våra team och för andra i samarbetsmöten. För jag tänker nog väldigt mycket på den här tiden och att vi vill förstå fort och få snabba beslut för att vi har så himla mycket vi ska hinna med, och då tappar vi bort det här med dialog och respekt. Ja. Skapa förutsättningar för dialoger. Lyssna mera. Det var någonting, det tredje som du sa som jag inte hörde. Hörde du? Nå ja, okej. Okay. Okej, okay, men lyssna mera. Ta tid, sa hon nog också. Att inte hosa igenom liksom, yes, yes. De här mötena. Bra. Så att inte man hinner med det viktiga. Ja. Yes, ta tid. Och då tänker jag ju att om jag sitter i en sån position att jag ska lära det där teamet, så är det liksom fast i mig att inte komma dit och ha jättebrott och säga att nu ska vi hinna med det här och det här och det här idag, och sen då någon försöker säga någonting så säger jag att ja, men var det något mera, nu måste vi gå vidare. Då blir det inte så bra dialog. Ja, just det, var de här teammötena som är så fullproppade med olika synvinklar. Ja, men liksom ta tid eller ha tid i olika konstellationer. Ja. För dig då? Du kom hit idag, du fick frågan varför du är här idag, och du frågade varför är du här fortfarande? Jag fick jättemassor ut av den här dagen, så det har varit. Ja, och jag fastnade på det där med dialogism. Och någonting att med att du för en dialog med andra, så kommer du kanske till något som du skapar tillsammans. Något nytt till exempel. Skapa tillsammans. Det där, du som är där fortfarande.
Jag hoppas att du också har funderat på frågan att varför jag är här idag och det där. Varför är det viktigt för mig? Så du har ännu en liten tid att du ska kunna skriva hit att det där, att vad har du fått ut av den här dagen? Vad har varit viktigt för dig att förstå eller höra eller konstatera eller någonting? Och vad tar du med dig? Inte hem utan till måndagen, till ditt arbete när du frågar om de här synvinklarna. Så tack ska du ha. Och tack ska du ha att du sätter hit ett meddelande nu. Sidan. Hej då. Mitä? Jatkuu, me odotetaan, jos tulisi joku viesti tuolta ulkopuolelta. Ingen som skriver eller? Okay. No, okej. Okay. Så får det vara så. Klockan är tre. Vi får höra sen senare i sommar ja. Det kommer någonting. Du kan ju fortfarande, dina uppgifter finns ju om du vill kommentera eller så de finns fortfarande väl till förfogande användning så att du får meddelanden i så fall. Ja. E-post eller vad det nu fanns för verktyg där så. Får du gärna skicka. Ja. Hej, vad är det med dig? Det här menar du allt. Ja. Jag menar den här dagen. Och det vad du har hört det ja. Där. Jag tänker att det finns så mycket klokhet när man träffas. För att skulle inte vi ha träffats här idag så skulle inte vi liksom ha producerat så här mycket ny klokhet. Att det blir alltid så att ett plus ett blir tre när man är många. Det är det. Liksom det samlas mer och det här tar vi ju med oss alla. Liksom. Och inte kommer jag att komma ihåg allt. Nä. Men sen plötsligt i ett annat sammanhang, så om det har varit viktigt för mig när jag har tagit in det i mina öron, så sen kan det liksom komma fram i ett alldeles annat sammanhang ja. Som en väldigt klokskap kanske då att föra vidare igen. Ja. Så på det sättet tycker jag att det har varit värdefullt. Tack till THL att vi fick komma, ja. Att ni hade förtroende för oss. Ja. Absolut, det här är otroligt fint. Ja. Otroligt fint. Tack att ni har kommit och ni som inte mer finns här har varit här. Ni som har varit där, det behövs inte alltid face to face. Men just lite nyfiken är jag nog på er, vem ni alla har varit där bakom. Ja. Men det är också så att just den här visdomen, den här klokheten som finns här, som vi det där på något vis har tycker jag lyckats få fram eftersom det har säkert skapats något slags förtroende och någon slags dialogism i det här rummet här. Ja. Vilket betyder att tänk att vi har alla fått del av det här, vilket betyder att vi är visare eller klokare när vi går härifrån idag. Och då ska man vara försiktig med de som är där hemma. För att de kanske inte har haft en lika liksom, sån här dag var de har liksom, fått insikt i det, så att det finns en balans där. Att det där med den här visdomen och klokheten och så här. Och vi har alla förändrats en liten del av allt det här som vi har delat med oss. Så ska det vara. Ja. Så ska det vara. Ja. Och vi får sprida vidare den här visdomen, den här klokheten. Och så har vi dessutom verktyg med vilka vi kan åka in i det här visdomen. Det här. Mm. Tack Veronica att du har kött hela det här systemet här och tagit emot och sett till att vi håller tidtabell och allt det här. Och tack för THL och kiitos mikrofoneista ja kuvasta ja kaikesta tekniikasta, joten tämä on ollut mahdollista toteuttaa. Ja, tack så mycket. Tack Mika och tack Eivor. Ja. Ni har varit alldeles fantastiska. Och tack till vårt fina gäng här och tack för kommentarerna som har kommit via meddelanden. Och jag hoppas att det har varit inspirationsrikt för alla och hoppas att ni jobbar vidare med de här verktygen. Yes. Tack. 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 Ja,